Då har klockan blivit 11. Hjärtligt välkomna allesammans till denna presskonferens. Mitt namn är Mårten Westlund, jag är kommunikationschef på Liseberg. Igår bröt en mycket kraftig brand ut i Lisebergs vattenvärd Oceana. Oceana skulle ha öppnat i början av sommaren och var nära nog färdigställd. Vi är alla mycket tagna av denna fruktansvärda händelse som så overkligt snabbt ödelade Oceana. Men det är fysiska ting och fysiska ting kan byggas upp igen. Det som är verkligt tungt är att vi fortsatt saknar en person som har arbetat i projektet. Därför vill vi inledningsvis betona att vårt primära fokus sedan händelsens inledning har varit att rädda liv och sekundärt att rädda byggnaden. Våra tankar och vårt stöd går fullt ut till vår saknade arbetskollegas familj och nära. Vi har inte polisen på plats idag och kan därför heller inte gå in med närmare detaljer som rör den person som är saknad. Men vi har samlats här för att svara på de frågor som ni har ur en rad olika synvinklar. Och vi kommer inleda med att samtliga representanter, jag ska strax introducera dem, kommer att få berätta sina versioner av den här händelsen. För att därefter, när alla har talat, så kommer vi öppna upp för en öppen frågestund här. När den går mot en lite lugnare punkt så kommer vi erbjuda individuella intervjuer som kommer att administreras av Stefan här. Så direkt efter så anmäler man sig till Stefan för att få reda, för att komma upp på listan och kunna intervjua den person som man sen vill prata med. Annars så kommer det bli lätt kaotiskt. Men med oss har vi representerat av räddningstjänsten Per Nyqvist som är vakthavande räddningschef. Vi har också NCC som representeras av Niklas Sparv som är ansvarig för byggverksamheten i Sverige. Och vi har som representerar Liseberg, Andreas Andersen som är våran vd. Och nu så öppnar vi för respektive organisation så att jag bjuder in Per Nyqvist att komma upp till podiet. Varsågod Per. Ja, tack då. Mitt namn är Per Nyqvist. Jag är vakthavande räddningschef i Västra räddningsregionen som då Räddningstjänsten Storgöteborg är en del utav. Vi har blivit inbjudna hit idag för att berätta lite om den ganska dramatiska räddningsinsats som inträffade här igår, som Mårten inledde med. Jag ska försöka ge er en bild av hur vi har uppfattat att händelsen utvecklade sig egentligen då. Vi fick larm igår vid ungefär 10.06 om brand då på Oceana, Lisebergs bygge då för den här vattenpalatset. Det blev för oss en ganska dramatisk inledning på räddningsinsatsen. Ganska tidigt inträffade ju då någon form av brandgasexplosion, kallar man det nu hittills. Ett väldigt explosionsartat brandförlopp som gjorde att vi fick tidigt retirera med de som hade kommit nära och försökt att hjälpa de nödställda. Våra styrkor fick istället börja inrikta sig på att begränsa den här mycket häftiga brand som då uppstod i byggnaderna. Det finns ju gott om bildmaterial som ni har sett i medier och liknande. Branden startade ju sen, eller skapade sen ska vi säga då, en omfattande rökutveckling över Göteborgs stad och även över delar av Mölndals stad, som gjorde att vi fick gå ut med ett så kallat viktigt meddelande till allmänheten, ett VMA. Och sen inledde vi en tät och tidig samverkan med berörda, framförallt då staden, Göteborgs stad, men även Mölndals stad, för det område som låg under röken.
Samtidigt med detta så pågick det då en ganska dramatisk, tror jag, räddningsinsats i början där för att reda ut, fanns det fler nödställda in i den här brinnande då byggnaden, som ju egentligen är då en, som jag uppfattar, en byggarbetsplats fortfarande. Den är ju inte riktigt färdigställd. Där skedde ju tät samverkan på platsen då för att reda ut, fanns det nödställda och så vidare då. Vi inledde ju också en större räddningsinsats med väldigt mycket enheter på plats. Vi såg att detta kommer att kräva stora resurser av oss. Vi arbetade intensivt med släckning både från utsidan och gjorde det vi kunde från de delar av insidan av byggnaderna som vi kunde bedöma som säkra. Jag kan säga att vi hade god samverkan med och god hjälp från NCC-byggaren här med konstruktörer och andra sakkunniga som kunde hjälpa oss att bedöma de risker som uppstod under räddningsarbetet. Vi kan konstatera att trots det ganska dramatiska brandförloppet så har vi ändå lyckats rädda delar av byggnaderna som det här består av. Det är ju flera olika byggnadsskepp som är konstruerat för att vara någon typ av, jag kallar det för vattenland. Ni kanske benämner det på annat sätt. Men däremot så brandförloppet här gjorde ju att skadorna och den rasrisk som har varit då under hela räddningsinsatsen har ju gjort att vi har varit väldigt begränsade i vår förmåga att söka igenom då. Så det finns ju fortfarande delar av byggnaden som inte är fullt ut genomsökt på grund av att vi inte har kunnat vara där inne med vår brandpersonal helt enkelt då. Men släckningen har ju fortsatt under kvällen igår. Och även under natten, vi har fortsatt resurser på plats, även om jag får rapporter nu om att branden eller de bränder som har varit i konstruktionen har minskat betydligt. Och just nu så får jag besked om att det är ganska lugnt på platsen. Vi har ju vissa uppgifter om att det saknas en person då. Och det sökandet har vi ju inte kunnat göra fullständigt ännu då. Och det är väl det som är oklarheten som kvarstår egentligen. Det är väl egentligen den bild jag kan ge er av räddningsinsatsen hittills. Och så är det öppet för frågor senare, tror jag. Tack. Tack, Per. Då välkomnar vi som representant för NCC, Niklas Sparv, som är ansvarig för byggverksamheten i Sverige. Ja, Niklas Sparv heter jag, affärsområdeschef för Building Sverige och ansvarig för byggverksamheten här. Det är en fruktansvärd händelse och en tung dag för NCC och Liseberg och Göteborg, får man säga. Våra tankar går naturligtvis till familj, anhöriga och kollegor till den person som fortfarande är saknad. Vårt fokus just nu är att ta hand om våra medarbetare och entreprenörer som har jobbat i projektet och ge dem det stöd som behövs. Vi stöttar även Liseberg och naturligtvis polis och räddningstjänst i fortsatt utredning. Och jag vill betona att vi jobbar tillsammans med Liseberg och räddningstjänsten här nu för att framförallt förstå bättre vad som har hänt och säkerställa orsaker och vad som orsakat den här händelsen. Tack. Tack så mycket, Niklas. Då välkomnar vi Andreas Andersson, vd för Liseberg. Tack. Jag har inte så mycket fakta att tillägga. Jag kan egentligen bara uttrycka hur bestörda och djupt olyckliga vi är över det som har hänt. Vi på Liseberg har haft två huvudfokus de senaste 24 timmarna. Dels att ta hand om de medarbetare och gäster som har varit berörda av händelsen. Och jag kan igen bara betona att alla vi på Liseberg är djupt berörde och skorkade över det som har hänt. Och sedan informationen har nått oss om att en kollega som arbetade på uppdrag av Liseberg fortfarande saknas, så är det denne kollega och hans familj som vår tankar främst går till.
Vi vet också om att det finns många göteborgare här under barn som är mycket påverkade av denna brand. Och det är vi uppriktigt ledsna över. Vårt andra fokus har varit att bistå räddningstjänsten och polisen i deras arbete med att begränsa skadorna. Och vi gärna riktar ett stort och ett varmt tack för den insats som har gjort både hos räddningstjänsten, polisen och i stormens krissamordning. Men vi också riktar en stor tack till NCC för den samverkan som vi har haft de senaste 24 timmarna. Det finns många som undrar vad händer nu. Och det enkla svaret är att det vet vi inte. Vi har ganska enkelt inte överblick över de projektmässiga och juridiska konsekvenserna. Samtidigt så kan jag lova att vi kommer att se framåt med beslutsamhet och hopp. Och vi kommer att ta oss igenom detta. Men just nu är vårt fokus inte på ekonomin eller på de materiella skadorna utan på de människor som berörs av branden. Tack så mycket. Då har vi lyssnat på alla tre representanter för räddningstjänsten, NCC och Liseberg. Och vi öppnar upp för frågor och jag ber alla att vi tar det här lugnt och fint givet situationens allvar. Jag tänker att ni tre kan komma upp och ställa er här så får vi försöka fördela gällande beroende på vilken vad frågan gäller och vem som ser att man är bäst lämpad att svara. Vem är först ut? Ja, då tar vi en fråga härifrån. Då tänker jag att räddningstjänsten är bäst lämpad att svara. Ja, alltså jag kan egentligen inte svara så tydligt på den frågan. Det finns väl vissa uppgifter som har kommit oss till kännedom kan man väl säga under räddningsinsatsen igår. Att det kunde vara så att det saknades en person. Polisen har inlett någon typ av, jag vet inte hur man betecknar det på polisärspråk, men förundersökning av, alltså eftersök av en försvunnen person eller liknande. Och hur långt de har kommit, jag måste nog få be och hänvisa till polisen där. Vi har ju från räddningstjänstens sida sökt intensivt i de utrymmen vi har kunnat komma åt hittills. Det är vad vi kan säga just nu. Så att de utrymmen vi kan komma åt som vi bedömer som säkra där, där har vi sökt av och där har vi inte kunnat finna någon. Utan tvärtom har de som har rapporterats ha varit inne på byggarbetsplatsen också kunnat meddela att de har kommit ut. Och då kan vi också förtydliga att specifika frågor relaterade till den saknade personen hänvisar vi till polisens presstalesperson som möjligen kan ge mer ingående svar på den frågan. Ja. Vi tar inga vidare frågor på den, utan nu är det Lars Näslund. Ja, tack. Jag vet inte om det är till Niklas Barve eller Per Nyqvist. Vad är era initiala uppgifter om brandens startplats, om jag säger så? Är det i en rutschkanerör på utsidan, eller vad finns det för information just nu om? Ja, men de första uppgifterna vi får som jag har fått mig berättat det är alltså brand på rutschkanan. Då är ju rutschkanan på utsidan av byggnaden då. Den är ju byggd som en, vad ska man kalla det, en orm då, som går in och ut ur ett konstruktion där egentligen. Så att vi åker på någon typ av brand i rutschkana. Det är väl de första uppgifterna vi får då. Så att mer tydligt än så har vi inte i början. Och det är vad som möter oss när vi kommer fram. Ja, nästa fråga. Ja. Ja, Olle Norge, GP. Hur kan det vara så brandfarligt på ett bygge liksom? Alltså bara... Varför har det tagit så bak och så bort? Jag vet inte. Kanske att NCC kan svara.
Alltså, vår erfarenhet bygger ju på att alltså, byggarbetsplatser är ju ganska riskfylld verksamhet i grunden. Där pågår ju konstruktionsverksamhet och allsköns tillverkningsprocesser egentligen då. Och det är både heta arbeten och svåra arbeten och tunga arbeten. Så att risker finns det ju gott om. Så det är bättre att NCC egentligen får kommentera vilken typ av arbeten. För det vet ju inte jag vad som har pågått på arbetsplatsen då. Nej, men jag kan väl säga att det är för tidigt att uttala sig om vad det exakt för arbeten som har utförts och vad det är som har orsakat branden. Jag vill inte spekulera i det innan vi har gjort en ordentlig utredning och innan räddningstjänst och polis har kunnat göra den. Så att kan inte spekulera mer i det just nu. Jag vill inte uttala mig om det. Jag vill se först vad utredningen säger. Jag har den informationen som egentligen inte mer information än vad vi har sett ifrån det som kom fram under dagen igår och det som räddningstjänsten har rapporterat. Har vi vidare frågor i plenum? Ja. Hej, Jens Bornemann, TT. Andreas, jag förstår att det inte är fokus just nu, men kan du bara berätta lite om vad det här innebär för er så långt har hunnit ert arbete, tankeverksamheten? Som du säger så det är inte riktigt vårt fokus just nu. Vi har haft mycket fokus på de medarbetare och de gäster som har varit påverkade av händelsen. Och det är klart att vi kommer att inleda dialog med försäkringsbolag och med andra intressenter de kommande dagarna, men nuläget vet vi väldigt lite om kan man säga läget både när det gäller juridiken, men också när det gäller själva projektet. Vidare frågor? Ja, Olle Råde. Ja, det sista är också NCC. Ni har ju väldigt mindre lagt låter på och som liksom sagt att ingen har uttalat sig överhuvudtaget i den här kedjan, i skottbolag eller någonting. Inte det helt konstigt. Det är inte bättre att media gör den diskussionen på håll. Ja, av respekt för att det är den händelsen, att det är en exceptionell händelse, så vill vi inte att det ska vara för mycket spekulation i vad som faktiskt har hänt. Jag tycker det mest respektfulla är att vänta och se och få en ordentlig utredning på vad det är. Vad är det som verkligen har hänt? Tack.